Ja, den var som en första träning brukar vara. Mycket vilja. Kanske inte har kommit så långt i processen, men bra inställning, så skönt att vara igång igen. Mm. Med facit i hand, hur lyder analysen av fjolåret, här ditt första år hos Dalkurd? Jag var ganska nöjd med året som helhet. Vi fick ju en ganska så tuff start. Så, men med tanke på förutsättningarna, alltså, vi fick upp truppen sent, jag kom in sent, så allt i allt så är det väl helt godkänd. Så, sen vill man alltid vinna alla matcher naturligtvis, men den är okej. Vad ska man ha för förväntningar i år på Dalkurd, tycker du? Ja, det är som sagt, det är väl, vi har väl som målsättning att bli bättre än vad vi var i fjol, även om det återigen är en ny process, en ny trupp. Så givetvis så kommer vi behöva tid, men det positiva är ju att nu startar vi från början, så att vi får med oss alla månader. Så att, jag har stora förhoppningar att vi ska kunna vara ett sevärt fotbollslag som ska kunna vinna sina fotbollsmatcher naturligtvis. Vad tror du det betyder att ni inte behöver pendla till Gävle den här säsongen? Jätteviktigt. Dels att få komma in på studenternas serie i mars någon gång. Få vårt eget ställe som vi kan kalla hem och träna och matcha på samma arena. Det är en fördel naturligtvis. Så inte bara resorna utan bekvämligheten av att känna igen sin egen arena tror jag är viktigt. Ja, det kändes väl som alla andra första träningar. Det tuffare än vad man tror. Kul att få träffa alla grabbar. Sen är det lite ringrostigt med det, men det är så det är. Mm. Nya planen här, Johannes Bäckskolan, vad tycker du om den? Den är bra, det är en ny matta. Den är bättre än Årsta strängen i alla fall, så vi är glada att vara här. Vad kan man förvänta sig av er den här säsongen, tycker du? Ja, svårt att säga nu så här tid, men vi är ett ganska nytt lag, det är ganska många unga också, men vi kör på som vi gjorde förra året. Vi har en plan om att spela en spelande fotboll och vara aggressiva i både pressspel men även i vårt offensiva spel, så att jag hoppas att det är vi strävar efter och det vi jobbar efter. Och för egen del, vad känner du när du går in i den här säsongen? Nej, det blir mitt andra år i Superettan. Jag tror att jag hoppas att det ska gå bättre. Första året var att komma igång lite grann, det känns okej, men nu hoppas jag att det bara blir bättre. Mm. Och i år får ni äntligen flytta in på allvar till studenterna, så vad kommer det betyda? Ja, såklart, det blir mycket för oss. Såklart, klubben är nyare i Uppsala, det är viktigt för att få en sån rankning till staden också och få spela på studenterna, så det kommer att bli bra.